360. Höger 350. Vänster 2 plus 60. Höger 4 plus 100. Höger 2 plus till vänster 380. Höger 3 40. Höger 3 minus över krön nyper 60. Höger 5 till vänster 5 40. Höger 3 60. Vänster 5 till höger 3 plus i vägskäl 50. Höger 3 100. Vänster 2 plus halvlång 50. Krön 50, pass upp. Vänster 3 nu för 2 minus 60. Höger 4 till vänster 3 till höger 2 före lada ner till höger 2 plus 50. Höger 4 över krön 60. Vänster 3 80. Vänster 4 80. Höger 3 minus 60. Vänster 3 minus nyper 2 40. Höger 4 40. Vänster 4, höger 5, 60. Krön i höger 3, nyper något 50. Krön ner 60. Vänster 3, nyper 2. Vänster 5, höger 5, 60. Höger 3 plus 40. Höger 3 minus, nyper 60. Vänster 4 minus till höger 4 plus öppnar och nyper 3. Vänster 3 nyper något halvlång. Höger 4 80. Vänster 5, höger 4 plus 60. Lång krön ner till krön 80. Och vänster 3 plus 80. Höger 4 minus 80. Höger 4 plus 30. Vänster 2 plus. Till vänster 4 40. Höger 2 plus 60. Vänster 1 i vägskäl 80. Höger 4, upp över krön. Till vänster 3. Upp, 80. Höger 3 plus, öppnar och nyper något i vägskäl. 80. Höger 3, 60. Vänster 3 minus, öppnar. 60. Höger 3, nyper 2 plus. Höger 3, nyper 2 plus. 80. Vänster 4 till. Höger 3 minus. 80. Vänster 3 plus. Halvlång, öppnar och nyper. Till höger 4. Till vänster 4. Pass upp. Höger 4 och vänster 3 minus över gård. 30. Höger 3, vänster 4, öppnar över krön, till höger 3, vänster 4 plus, över krön, öppnar upp, till höger 3 minus över krön, 60, höger 5, vänster 4 minus, höger 5, 40, krön 150, och H0 höger i vägskäl.
150. Höger 3 minus öppnar till krönen ner. Och höger 4 halvlång 80. Passa upp, vänster 1 sen. 80 och vänster 1. Till vänster 4 halvlång 80. Krön ner 30, höger 3 40. Höger 3 minus 100. Pass upp. Höger 1 plus 300. Här smyger vi bara runt. Bra. Höger 3 plus 80. Krön 100. Vänster 3 minus halvlång nyper 80. Höger 2 plus 60. Litet krön 80. Vänster 3 80. Höger 2 plus. Vänster 5, höger 4 till krön i höger 2 plus 100. Krön vid älgtorn 80. Och krön 80. Och vänster 5 över litet lyft 80. Höger 4 plus 40. Krön 60. Och vänster 3 minus 60. Vänster 3 minus 100. Och vinkel vänster i vägskäl. Till höger 4. Vänster 3. 40. Vänster 4 över krön öppnar 100. Höger 3 plus 80. Vänster 4 plus. Vänster 5, 30, pass upp, höger 2. Varning, höger 2 här. 30. Höger 2 plus 80 igen, ja. Höger 3 plus nyper, vänster 2 minus. Halvlång, 60. Höger 2. Till höger 4, 60. Vänster 3, 40. Höger 3 minus, öppnar. Till vänster 3 minus, nyper sen 2. Vänster 3 minus, nyper sen 2. Till höger 5 över krön. 40, vänster 4 plus 80. Och vänster 3, 60. Vänster 2 plus till höger 2 plus 80. Vänster 5, höger 3 plus, vänster 4, höger 5, vänster 5, 50 och höger 3 plus 30. Vänster 3, nyper 2 plus runt stolpar.